möjligt att se. Det betyder att det har två stycken djur på huvudstället och ett där bak istället för nosdjur. Och det kan ni se nu när den kommer in för landning. Och det är lite knepigt att landa spårljusflygplan med alla tre djuren samtidigt i backen. Så att ni ser att man väljer att landa på huvudstället och rulla ut och låta farten ta slut. Ja, när de här äldre flygplanen byggdes som har spårställ eller spårhjul, då var det inte långa asfalterade banor, utan då hade man en stor gräsyta, kanske ett runt fält. Och då ställde man upp så att man alltid hade näsan rätt i vinden. Och då gick det ju bra, likadant när man landar, då landar man rakt mot vinden. Men idag när man är hänvisad till